som slagit hela livet. De är gamla nu, men de slår ändå. Det är inte som det var. Jag tar ingenting för givet. De är klara med allt och snart ska de gå. De har gjort vad de kan. Maten stod på bordet. Tvättade kläder i trappen och radion stod på. Jag visste det inte. Försökte alltid få sista ordet. Nu sitter jag där själv. Och hur ska det gå? Ja, hur ska det gå när de är borta? Har jag haft tiden att ordna mitt samvete och komma till ro? Jag saknar det inte, men jag längtar ibland att få komma hem till mitt bo. Kokat kaffe och hembakt kupp, den sista här på jorden. Ett sätt att höra ihop och snart försvinner det bort. De står där på gården när jag blundar. Jag vet att jag borde ge dem en kram som tack, för livet är kort. Men jag hoppas de kokar sitt kaffe. Jag hoppas gamla vänner från förr tittar in på en kopp. Och hur ska det gå när de är borta? Har jag haft tiden att ordna mitt samvete och komma till ro? Jag saknar det inte, men jag längtar ibland att få komma hem till mitt bo. Hur ska det gå när de är borta? Har jag haft tiden att ordna mitt samvete och komma till ro? Jag saknar det inte, men jag lever.